Tjena! Rasmus Kristensson heter jag. Och idag får jag sitta i Simons härliga butik och binda några flugor. Normalt sett jobbar jag på fly dressing i Habo. Idag ska jag binda en lite klassisk fluga. Nämligen en killer bug av Frank Sawyer. Killer buggen är en fluga från 30-talet. Så en riktigt, riktigt klassiker. Och namnet kommer just från att Frank var anlitad av några som hade ett fiskevårdsområde i England för mig, där det fanns alldeles för mycket harr då. Så de bad han helt enkelt komma dit och fiska upp dem så att beståndet kunde frodas och bli mer större och friska individer. Och då gjorde han den här flugan. Ta och fånga så många som möjligt, ta upp dem och ha ihjäl dem. Därav namnet Killer Bug. Jag kommer göra en liten egen design på den här varianten, eller den här flugan. Där jag kommer att använda Klingbergs Bug Yarn i färgen October Caddis. Så den här kommer imitera en nattsländelarv. Så här höstfärgad, lite orange-brun, men funkar ju även väldigt bra att imitera märlor och liknande. Kroken jag kommer använda är en checknymfkrok, storlek 10. Just nu så använder jag en Hanak 360, men ja, vilken checknymf liknande modell som helst funkar alldeles utmärkt. Kör vi! Dagens fluga är också lite speciell, för nu kommer jag inte binda med en bindtråd, alltså av textil, utan man binder med en koppartråd. Och jag kör en ultrawire i storlek small. Så det är bara två material som kommer användas, nämligen koppartråd och bug yarn. Och man får vara lite försiktig när man använder det, men annars är det precis som att binda med vilken bindtråd som helst. Var lite försiktig när man spänner åt bara. Och helst använda de lite grövre saxarna, eller de saxar man inte använder så ofta. Era gamla saxar. Börja med att fylla krokskaftet med några varv. Får ge lite vikt åt flugan. Sen tar jag garnet och binder in på mitten ungefär. Och så ser jag till att binda bak hela vägen där jag kommer börja snurra på garnet. Sådär. Lämna bindtråden här bak också. Sen tar jag det här garnet och så tvinnar jag det åt höger. Sådär. Lindar jag det från mig. Lite. Se, kan vi göra ännu bättre. Sådär. Där blir lagom hela vägen fram till krokögat. Så byter jag hand, håller jag kvar garnet med vänsterhanden. Tar jag koppartråden, kör jag ett varv runt först. Och sen så går jag fram och gör en ribbing med koppartråden. Med jämna, snygga varv. Sådär. Sen så binder jag fast garnet. Klipper av det. Sen gör jag som ett litet huvud här som avslutning. Och
och gör en avslutande knut. Där får man vara lite försiktig. Man gör en knut med koppartråd. Så man inte gör det för snabbt eller drar för hårt. Sådär. Har med tråden. Så är den klar. Sådär. Har vi flugan. En väldigt enkel, snabbbunden och framförallt effektiv fluga. Väldigt smidigt att säga att du är uppe på fjällen med ett litet städ bara. Två material. Kan du binda ett gäng sådana här. Nere vid älven. Om det skulle behövas. Så. Tack så mycket. Kanon.